En rutinerad backpjäs med över 300 matcher på svensk nivå är klar. Henrik Malmström. Hur passar han in i det här lagbygget? Mm, ja, men framförallt som du säger att han har en rutin. Även om man fortfarande är ung, fyller 26 år så får vi in en som vet vad som krävs av ligan. Han har spelat i ett Södertälje som har varit väldigt bra defensivt och eh, det finns likheter i deras system ser ut som vi vill se ut defensivt. Så, eh, vi ser att hans egenskaper kommer att passa in väldigt bra och eh, han bidrar med saker som kanske saknat lite i backsidan som vi hade denna säsongen som gick. Men när ni scoutar honom, då, vad är det som ni fastnar för just hans spelstil? Ja, men vi fastnar för hans eh, smartness egen soon. Han är stor, eh, han har bra räckvidd, tycker han eh, kliver ut rätt i närkamp på sånt och framförallt så håller han spelare ifrån att de kommer in i de farliga områden. Det finns en det finns, vad ska man säga, han får en del i defensiv zontid emot sig, men det leder väldigt, väldigt sällan till att det blir farliga chanser av dem. Man kollar på slott ifrån det inre, skott ifrån det inre slottet emot, så ligger han i topp i ligan i, och få han släpper till och liknande, så tycker vi en tydlighet på att han är rejäl, vet att han ska göra i egen zon och inte springa bort, utan när han väl går ut, då går han ut, annars är man stabil, håller sig i de ytor man ska göra. För det pratades ju nästan hela säsongen om att man behövde få in den här stora rejäla defensiva backen som håller rent framför mål. Är det här svaret på, på det problemet? Ja, det är det väl delvis. Sen så kan man ju inte vara en som är stor och bara stor där, men eh, vi tycker att han har en skridskoåkning som är bra. Eh, fungerar med mobil både i djupled, och sidled så att han kommer inte ha problem i tempo och sådant. Det har vi sett i allsvenskan tidigare. Sen så är han stark framför eget mål, tycker han tydligt att tydlighet han kommunicerar med sina lagkamrater i den spelaren ska jag ta den är din när man lämnar över och växlar sånt i egen zon så eh, han är en typ som vi har saknat och vi är väldigt glada att vi har knutit han till oss. Och ingår han också i den här som vi pratade för kärntruppen som ska styra upp det hela? Ja, eh, en svensk i den åldern som har rutin från denna ligan. Det är klart att han ingår i vad vi vill i den kärntruppen och eh, en bra kille utanför som eh, vill ta nästa steg och kommer få möjlighet att göra det. Eh, så jag är ganska så tjockt backsida till nästa år. Eh, vi ser han en han kommer kunna ta steg än mer och framförallt så är vi väldigt eh, glada att se att han vet vilken typ av back han är och är glad över att vara den typen av back som kanske inte alltid är det flashigaste, men som en viktig roll och som uppskattas mycket av både laget och support även om det kanske inte är den som syns mest i tidningsrubriker och liknande. Det finns ju en vilja att balansera om backsidan kommande säsong vad kikar ni primärt på när ni kollar på de nya spelarna för att de ska komma in och ingå i den här nya backsidan? Vad är det för egenskaper de måste ha? Niklas har ju varit inne på att de ska vara mera tvåvägsbackar, men vad behöver man ha då för att vara en tvåvägsback? Nej, men vi har ju suttit ner med tränarstaben och alltid har gått igenom vad vi vill ha för typ och eh, då så vill jag ha framförallt så måste man kunna vara rörlig, bra på, på skridskorna. Så tycker vi Norberg fyller, det tycker vi att Malmström fyller där och de kanske det är mer och det defensiva fortfarande så kan de hantera puck, spela sur situationer, får de tydliga riktlinjer, att det finns alltid tre alternativ, då hittar de alltid bladet. Det leder till att det är en offensiv påverkan, vilket gör att de är även om de i det primära kanske har sina främsta styrkor i det defensiva. Sedan så kompletteras det upp med backar som kanske är bra tvåverksmän som kanske har det lite mer åt offensiva som sin spets, som man tar Erik Flod som finns i truppen nu till exempel. Du har ju varit i klubben nu under två olika sportchefer. Börjar du känna dig liksom mer bekväm och varm i kläderna nu inför kommande säsong när det kanske känns lite mer stabilt att vara det här länge nu? Ja, framförallt så tycker jag att jag och Niklas har hittat och med tränarstaben vad vi vill få ut, hur vi vill spela vår hockey, vad vi ska därför spela och det, det blev kanske lite året när Niklas kom in sent. Det var mycket nytt att sätta sig in i och så var det sista året på satsningen, men nu känner lite att en trygghet är och vi bygger laget över en större tidsperiod än bara den säsongen ska vi gå upp utan vi vill vara med och utmana varje år, vara i toppen och någon gång så går man upp och det tycker jag genomser hela sju, nu. att det är en lugn och trygghet med en jäkla vilja att, och glöd för att vi ska tävla i toppen. Men vad tycker du har förändrats mest då, från att du började här till dagens datum i din roll? Vad är det som har hänt med rollen? Nej, men eh, framförallt nu större, eh, mer involverad, mer påverkan att eh, kunna säga vad man tycker och tänker, få igenom saker, att det liksom tas, att det man tycker, det liksom kan ske, att Niklas är väldigt så, eh, ska man säga, han har väl lärt sig, varit med länge, att eh, det bästa är att man kan delegera saker till alla och eh, det tycker jag att mer och mer trygg i vad man ska göra, eh, samspelet med alla, att, alla ser det på samma sätt och det blir ju också med lugnet och trygghet över att vi vet att eh, nu är det vi ska vara med och tävla år efter år utan att det är att just jo, nu är jäklar måste vi gå upp och det kanske leder det till också att vi värvar laget att vi har. En, vad ska man säga? Känner oss mer trygghet. Eh, kant över sikt kommer att bli den. Redan kanske efter jul nästa år så är han den där vi tänker året efter och börjar samma sak. så eh, ja. Och sen för lite kuriosa då, för de som inte har koll. Du står ju fortfarande kvar på en match i båset, en seger. Så att du, den rollen känner du dig ganska nöjd med? Ja, jag lämnar den med 100% procent seger. Det känns som det räcker så. Men du har ju ändå en roll i båset indirekt, för det, det går ju rykten om att det är du som är det här filtret mellan Erik Karlsson och Niklas Johansson. Niklas Johansson vill förmedla någonting till tränarna. Han pratar med dig, du pratar med Erik Karlsson som får i princip säga det till Örjan och Helmersson. Är det så det fungerar? Ja, framförallt är man ett filter att ta bort det mesta som Niklas säger. Känsl... Svordomar. <laughs> ja, känslospelet under matcher från Niklas kanske är lite upp och ner. Men vi, i har vi taggar alla matchsituationer situationer som motståndarlaget gör som vi gör, vad vi kanske behöver förändrat de har det klart till pausen, att det här finns klipp på våra breakouts, deras eh, ingång och offensiv hur vår tredje man backcheckar och sånt, att kan man bara ta upp det snabbt att de slip, eh, slipper och sätta sig och leta efter det, eh, och det kan även jag och Niklas meddela direkt under match. Eh, sedan så eh, har vi lite pratat om teckningar vem som är bra mot vem och liknande, vi hade ju det som blev snackis med Skedum med Almtuna, att då var det med Halestam, Skedum var 5-0 i den matchen med Halestam. Sådana grejer, liksom en annan överblick under matcherna än vad man kanske får i båset som jag och Niklas söker och understödjer. Men sen är det mest att de coachar i båset, liksom de sköter sitt. Eh, men hur många matcher vinner man på grund av en iPad i båset då? Nej, nah, men det är väl aldrig den som avgör fullt så, men eh, spelarna det är ganska mycket individuellt, hur mycket individuellt feedback du vill ha direkt. Men många spelare kommer fram, vill se sitt byte direkt. Man kommer ut i båset, eh, efter ett powerplay kommer man ut, kan kolla direkt att ah, de, deras box flyttar sig så och liknande. Så eh, i sig är väl inte så, men att spelarna också får en bild av sitt senaste byte om det är saker som de känner. Kan man få det konkretiserat med att se det direkt på video i båset? Sen är det vissa spelare som inte vill ha det under matchen. Liksom, Erik och Örjan och Karls liksom, dialog med spelarna. Men jag och Niklas understödjer med det som de kan behöva. Jag tänker att ett problem som har varit här under i princip alla år utom ett år när Tony var här är ju straffskyttet. Hur pass mycket kan man jobba med det både för målvakter och för straffskyttar när det är just sådana här tillfällen? Nej, men, Sjöström, vår målvaktstränare, förbereder innan varje match att igenom med våra målvakter, deras straffskyttar, vad de brukar göra. Om de kommer från höger, vad de gör då, om de kommer från vänster, vad den gör då. Eh, vi ger våra spelare information om hur deras målvakt agerar eh, utifrån om vilka vinklar de kommer in i och vad det är lättast att göra mål på. Men sen samtidigt så vill man lämna till spelarna på isen ska... Så att det inte blir tv-spel? Exakt, att det är fortfarande min känsla vad jag ska göra som är det som avgör om jag skjuter mellan benen och skjuter i plockkrysset eller jag fintar. Men att vi understödjer med information som kan vara till hjälp att fatta det beslut man vill göra på straff. Om du känner att jag vill skjuta Låg på stöten så ser han att de Har släppt tre av fyra där. Ja, då kanske det stärker känslan att det är där jag är säkrast på min straff och målvakten svagheten. Så nästa säsong kommer du bara rulla det här klippet på Linus Klasen mot Mora bara blink, och sen är det klart. Ja, vi får väl hitta några med lika mjuka handleder som Linus Klasen. Annars så hamnar det väl upp i skilsnät istället.